Det är klart att det inte skulle gå att hälla 20 miljarder i ett hål och säga nu är äldreomsorgen återställd. Det här är, det går inte att göra en quick fix, men jag hoppas att någon gång får vi andrum igen efter den här pandemin och kan titta på vad är det vi har gjort och hur kan vi återställa det här. Uppenbarligen finns ju pengarna. Det kommer ju krispaket efter krispaket nu, så det är ju inte omöjligt att hitta pengar till välfärden.